alltså grejen är, så om du står så här, om du ställer upp i ett flygplan och du kan stå upp som vet när du är uppe, det här är fel. Vad är det för vinkel nu? Om jag kollar på det så här, vad är det för vinkel då? Vad mäter du med? Imagine att det inte ens finns en mark. Då måste man ju förklara det här. Då är det bara den här saken. Då är det inte 80. Men böjer den så är det 90. För det är den här grejen vi snackar om. Det spelar ingen roll, för det där är inte matte. Jag matte är matte. Du kan fråga Kim han det var. Filma inte. Jag filmar inte. Jag bara testar min kamera. Hur gör du det? Hur testar jag det egentligen? Vad är det här för min kyrkan? Alltså, kolla! Vad är det här för vinkel? Alltså, vad fan, om du bara vänder på matteboken, vad fan, då blir det inte. Ja, jag dricker fan, jag orkar inte filma mer. Nej, nej! Vadå? Men vad har du förklarat med att du fortsätter om du inte kan förklara dagen som ni är i vad har Newton? Det här är till dig, det här är till Bess. Vad har Newton? Vad fan har Newton och gravitation med vinklar att göra? Det har inte piss med saker att göra. Vad har en stor del som man kan få hela den här paketen? Nej, nej. Jo.